Under lördagskvällen är det 25-årsjubileum för Bingolotto i TV4. Något som firas med en specialsändning där man bjudit in flera tidigare programledare. Men samtidigt kämpar Ingvar Oldsberg med svåra knäsmärtor i sändningen. Tv-profilen berättar för Expressen att han vårdats av svenska fotbollslandslagets läkare efter att ha haft ont i längre perioder. Så sent som i onsdags besökte 71-åringen sin läkare för att tappa blod ur knät. Nu tar programledaren matchstillande för att klara Bingolottos jubileumsändning. Och Ingvar Olsberg är inte den enda som tampas med hälsoproblem inför kvällen. Även Leif Loket Olsson har haft besvär men för hans del handlar det framförallt om yrsel. Tidigare i veckan rapporterade Expressen om att TV4 gjort ändringar i programmet med hänsyn till tv-legendarens tillstånd.